Hej och välkomna till en lektion som handlar om Linux. Inte systemanropen och kärnan och så, utan lite allmänt för den som kanske inte har hållit på så mycket med Linux förut. Och Linux är, som ni kanske vet, ett Unix-liknande operativsystem som har en egen utvecklad kärna som en finlandssvensk kille som heter Linus Torvalds hittade på. Han skrev den här Linux-kärnan 1991 när han var student. Och sen så har den förstås vidareutvecklats en väldig massa efter dess med många andra som har bidragit. Det där är själva kärnan i operativsystemet. Sen tillkommer det en massa program och väldigt många av programmen, även speciellt de här systemprogrammen som ja, skalet och så, kommer från något som heter GNU-projektet. Ett projekt som väl grundades från början av Richard M. Stallman som var en stor, eller är en stor proponent för det här med fri programvara, alltså programvara som inte ägs av en person eller ett företag utan som alla får jobba vidare med. Om vi hoppar direkt in i Linux och tittar så de flesta Linux-distributioner, alltså paketeringar av Linux som man kan ladda ner och installera, de är gratis, för det är ju fri programvara. Det betyder inte riktigt samma sak som gratis, utan vad det betyder är att vem som helst kan jobba vidare med programkoden och även dela den med andra och måste då publicera sina egna ändringar, i alla fall om de distribuerar systemet. Det går att ta betalt för fri programvara och det finns Linux-distributioner som kostar pengar. Och det finns också, då handlar det mer om support och stöd och sånt som man får. Men till exempel Ubuntu som är en väldigt vanlig Linux-distribution, den laddar man bara ner och installerar. Och vi ska inte nu titta på det här grafiska användargränssnittet i början. Utan vi ska hoppa in direkt till kommandon. För att till skillnad från Windows som har ganska dåliga kommandospråk. Alltså kommandon som man ger den här kommandoprompten eller kommandofönstret funkar inte så bra i Windows. Unix och Linux har alltid haft bra kommandospråk. Eller skal eller shell som man kallar dem. Och om jag delar ett fönster. Så kan vi titta på ett fönster. Ni ser att jag har... vi gör så här clear så blir fönstret tomt. Och så skriver jag ls. Det är för att lista filer i aktuell katalog. Här är min hemkatalog med diverse olika saker som jag har jobbat med. Jag kan göra ls-l för att titta på allihopa. Vad menar jag? Jag menar inte alls allihopa. Jag menar långt format så att jag kan titta på datum när filerna skapades och sånt. ls-a visar även systemfiler som är sådana här som börjar med punkt. De brukar döljas då om man inte skriver ls-a. Linux och alla Unix-system har ett filträd. Så att om jag byter aktuell katalog, den katalog man är och jobbar i, till snedsträck, som är rotkatalogen, så kommer vi att se att vi befinner oss i roten på filträdet. Och har man jobbat med Windows så är man kanske van vid C-kolon och D-kolon och sånt här. Så funkar inte Unix, utan i Unix och Linux så har man ett enda filträd. Och nu gjorde den en ny prompt när jag gjorde CD. Och vad är det här nu då? Det står ju Thomas MacBook. Jo, jag har nämligen lurat er. Det här är inte Linux, utan den här prompten som jag visar här, det här skalfönstret, kör jag på en Mac. För att Mac är också ett Unix-system. Så att jag skulle kunna göra väldigt mycket av samma saker som jag kan göra i Linux här på Macen, i det här skalfönstret. Det skulle funka alldeles utmärkt. Men det var ju inte det vi skulle göra idag, så att jag kommer att byta till min riktiga Linux-dator. Ja, nu har jag bytt tillbaka till den riktiga Linux-maskinen så ska jag sluta luras här. Men
poängen med att luras, det var ju att visa att Unix är en familj av operativsystem. Även om Linux då egentligen inte heter Unix, så kommer det från Unix från början då, och även om det också då är utvecklat helt från grunden, så att det inte är en kod från Unix som är taget till Linux. Och ska man försöka rita upp hur saker hänger ihop här, så kan vi börja med att skriva Unix här. Kring 1970 så utvecklades det. Sen har Unix då utvecklats vidare, och det finns fortfarande Unix-system, alltså riktig Unix, i ett antal olika varianter, BSD och så vidare, men jag går inte in på det. Däremot så har vi ju Linux. Kring 1990 så kom det och har utvecklats vidare. Och jag nämnde ju då att Mac OS är numera baserat på Unix. Och ska jag rita en gren till här, nämligen Android. Android är baserat på Linux-kärnan, och man kan till och med logga in på en Android-telefon och köra ett skalfönster och köra de här kommandona ls och så vidare. En annan bild som jag ska rita upp, det är filträdet. Jag nämnde ju det att alla filer samlas i ett träd, och noderna, de inre noderna i trädet, är antingen kallar vi dem kataloger eller mappar. Och i datavetenskapen brukar man ju rita träd med roten högst upp, så jag ritar roten. Och orsaken till att man gör den som ett snedstreck så här, det är att man skiljer komponenterna i ett filnamn. Alltså de olika katalogerna som filnamnet byggs upp av, med snedstreck. Och jag ska visa sen hur det funkar där. I katalogen root så har vi ett antal underkataloger. Det finns till exempel home. Och vad finns i home? Jo, där finns de olika användarnas hemkataloger. Home Kalle, home Ulla och så vidare. Vi har USR. Och vad är det då? Ja, det är diverse systemprogram och andra program som ligger. Så till exempel finns USR bin. Binär betyder det, binärfilen, det vill säga det är själva programmen. Och ytterligare andra saker. Vi har bland annat USR local. Där kan man installera lokala saker på just den datorn. Vi har dev, vad är det då? Device, så det är för. Jo, det är de olika enheterna på datorn. Disken till exempel. Terminalen, skärmen, ljudenheter. Allt sammans finns samlat under device och ligger som filer, alltså i filsystemet. Till exempel kan man, om man har administratörsrättigheter på datorn, så kan man öppna minnet och titta i minnet där. Och vi kan ha lite andra saker. Vi kan ju ta och titta vad det finns. Så jag tar och stänger ner den här. Ja, vi visar ett terminalfönster, eller skalfönster som man säger här. Och här kan vi nu börja ge kommandon. Och nu är det Linux på riktigt och inte någon fake Linux i form av en Mac. Vi kan ge kommandon som ls och så vidare. Och prompten här, alltså den här lilla grejen, den skriver ut så att man vet vad man ska kunna skriva för kommandon. Eller så att man vet var man ska skriva någonstans. Och att den är redo att ta emot kommandon. Där står det glasrutan, det är då namnet på datorn. Jag har köpt en sån här datorlåda med ett fönster på, så jag kallar den för glasrutan. Padron är användarnamnet jag har. Här ser man vilken aktuell katalog jag är i. Och pilen där brukar indikera att jag är inloggad som vanlig användare och inte som administratör, eller root som man kallar det kontot.
Och varför allt detta? Jo, det är för att till exempel så är det ganska enkelt i Unix-världen att logga in på en annan dator och köra på den. Och då är det bra att det står i prompten här vilken dator jag är på. Jag kan skriva ls och nu var det väldigt många filer jag hade här som... Det här är min hemkatalog hemma och det var en massa skräp här som jag inte har städat på väldigt länge. Vi kan göra en ny katalog, mkdir tisdagstest kan jag kalla den, och så gör jag cd till den. Så nu är aktuell katalog tisdagstest, det syns i prompten där. Jag är LS nu så är det tomt. Jo, det finns två filer där, punkt och punkt, punkt. Det är nämligen så i varje katalog så finns det från början två stycken länkar till andra kataloger. Punkt är aktuell katalog. Det är alltså bara samma katalog som jag redan står i. Och punkt är den ovanför. Och vad har man för nytta av det? Jo, om jag skriver cd.punkt till exempel. Ja, då byter jag till katalogen ovanför i trädet. Alltså ovanför om man har vänt trädet med roten uppåt. Så att neråt mot roten skulle man också kunna säga. Det går förstås i de flesta Linux-distributioner, till exempel Ubuntu som jag kör här, att bläddra sig fram bland filerna med ett grafiskt verktyg. Så låt oss titta på det då. Här har vi en sån här normal fil. File browser eller filbläddrarfönster eller man ska kalla det. Och här kan jag då bläddra mig fram på ett grafiskt sätt mellan mina olika filer. Till exempel så tisdagstest kan jag ta rätt på. Där har jag den. Och ja, den var ju tom. Om jag går tillbaka till terminalfönstret så kan jag skapa en fil där, eller jag kan skapa en fil här också om jag vill direkt i filläsaren, men jag gör som så att jag går tillbaka till terminalfönstret och så måste jag byta tillbaka till tisdagstest, och sen så kan jag då till exempel använda kommando touch som om man har en fil så petar den på den så att den får aktuellt ändringsdatum samma som nu. Och finns inte filen så skapas den. Jag kallar den för fil bara. Kör jag ls nu så ser ni, ja, nu finns den där. Och går jag tillbaka till filbläddrarfönstret. Så, ja, det dök upp filen filer. Och notera att den har ingen ändelse. Kör man Windows så är det ju så att man nästan alltid vill ha en ändelse på filerna. För att de olika, Windows självt och olika program tittar väldigt mycket på filändelsen. Det är inte alls lika vanligt i Unix, utan där så är det vilket program man startar för att jobba med filen som bestämmer vad som ska hända med filen. Låt oss gå tillbaka till kommandofönstret. Och låt oss lämna tisdagstest här och gå till rotkatalogen, så ska jag visa vilka filer som finns i rotkatalogen. Och ni ser att där så har jag ett antal olika saker. Jag nämnde ju home. Nej, där har vi home. Jag nämnde dev, device. Jag nämnde USR. Där har vi USR. Och så finns det lite andra olika saker här. Till exempel har jag en katalog som heter Big Slow Disk, och där har jag monterat, som man säger, min stora långsamma disk som inte är en SSD. Jag har en Big SSD som är en stor SSD. Jag har CD-ROM, så att hade jag haft någon CD-ROM-läsare så kunde jag ha installerat CD-skivor där så att de dyker upp i filträdet precis som vanliga saker. Låt oss gå till PROS. Vad är det då? Jo, där så kan man få diverse information om
systemet. Det här under PROS, så det här är det man kan kalla ett virtuellt filsystem. Här finns en katalog för varje process som är igång i systemet och en massa andra saker. Till exempel har jag filen CPU-info. Där så finns det information om processorn som finns i datorn. Och nu ser det ut som att det finns en väldigt massa processorer. Det är för att den har flera kärnor. Och ja, diverse olika saker kan man titta på här för att få information om systemet. Går jag till dev, som var device, så ser ni att här finns en massa virtuella terminaler. Det är så att varje fönster varje kommandofönster som jag öppnar, varje skalfönster, blir en terminal. TTY heter de. NVMe och de här, det här är mina SSD-diskar och så vidare. Så här finns alla devicen i filträdet. Jag kommer inte att gå igenom alla praktiska kommandon här. Jag kan ju nämna GCC, C-kompilator om man har den installerad. Make som är ett hjälpprogram för att kompilera filer så att man slipper ge alla flaggor och sånt till GCC själv. Men jag ska visa en användning här nu av skalet. Det är ju så här att, som jag nämnde förut, Windows har ett ganska dåligt skal, eller kommandotolk. Medan Unix alltid har haft bra. Och till exempel, en användning som jag har använt några gånger här, bara som ett exempel nu på hur bra det är att jag kan använda kommandot locate för att leta efter filer. Då finns det en uppdaterare som kör på natten och går igenom hela filträdet och kollar vad de lagrar i en liten databas var alla filerna finns. Så om jag till exempel har en fil som heter smurf.se så kan jag leta efter den. Och titta, det fanns två stycken program här, eller två filer. En som heter smurf.se och en som heter smurf.se tilde. Och tildetecknet är Editon Emacs som lägger till den. När den har ändrat i filen så sparar den gamla versionen som en kopia. Om jag nu vill veta vilken smurf som är nyast, då kan jag använda pipe här. För att skicka vidare till ett annat kommando. En vanlig användning av pipetecknet här är att skicka till more som delar upp det här och visar en sida i taget. Nu var det ju bara två stycken rader så det var inte mycket att visa en sida i taget. Men jag kan använda ett kommando som heter xargs. Vad gör den då? Jo, den skickar vidare utmatningen. Varje rad blir ett argument till ett kommando. Och vad gör jag nu för någonting? Jo. Jag letar rätt först på alla filer som heter någonting med smurf.se. Sen skickar jag vidare det till utmatningen från den locate till ls. Så att jag kan lista de här filerna. Och alla de här alftr här, det är lite flaggor. T betyder ordna i tidsordning och R i omvänd ordning. L är långt format. Och A är att alla ska synas. Jag tror inte att det spelar någon roll i det här fallet. F är att den lägger till ett tecken på slutet för att visa om det är en katalog eller vad det är för någonting. Om jag kör det här nu så ser vi nu vilket var förväntat, att det är smurf.c som är den nyaste filen från 27 juli 1997. Det var en väldigt gammal fil. Och smurf.c tilde är från samma dag men lite äldre. Och det här har jag haft nytta av till exempel när jag hade en C-programmeringskurs och man skulle skicka in ett program som jag skulle provköra. Och det var en luffarfaxuppgift och då hade jag ett program som heter Luffartest. Som fanns i en väldig massa versioner på min dator för att jag har ju kört det här några gånger nu. Och för att leta rätt på det senaste luffartestprogrammet så gjorde jag så här, luffartest.se, och sen skickade jag vidare till xargs. Och listar filerna i tidsordning så att jag får den nyaste sist här. Och gör jag på det där viset så visade sig att 27 juni 2018, så den här filen som ligger i filträdet under katalogen Home Padron TMP gammalt 7C.
och heter luffartest. Det är den senaste versionen av den filen. Och det här är ett bra exempel tycker jag på hur man kan kombinera ihop kommandon i Linux i skalet på ett sätt som inte kanske någon hade planerat i förväg. Om jag på en Windows-maskin ska leta rätt på var någonstans på filen finns den senast ändrade filen som heter luffartest.c. Ja, då måste jag nog ha ett, någon måste ha gjort ett program som har den finessen i sig. Här kan jag kombinera standardprogram för att åstadkomma den effekten. Ja, det var lite allmän introduktion här till Linux och det här gör ju inte att man kan använda det särskilt bra, men ni har fått lite introduktion så att ni vet att det är ett filträd, ni vet att det finns ett skal som man kan ge kommandon i och så vidare. Det finns en lite mer utförlig introduktion på webben på kursens webbplats som hör till labb nummer 0 i kursen. Slut för nu.